Hur ser dina förväntningar ut inför COP 18? Ja, mina förväntningar är inte särskilt höga. Jag menar att hela FN-processen präglas av väldigt djupa motsättningar och man egentligen inte kommer runt de motsättningarna bara genom att harva på i förhandlingar, utan det krävs liksom egentligen helt nya mandat från medlemsländerna och att man tar frågan på allvar, att den stora utmaning som som vi har vad gäller klimatet och en omställning. Och så länge det är liksom hemläxan inte görs, så är det väldigt osannolikt att man ska kunna komma fram till särskilt mycket nytt eller spännande eller viktigt genom att årligen ses inom ramen för en stor liksom en FN-konferens. Ja, jag skulle just fråga dig, vad tycker du om den här mötesformen och hur tycker du att COP-mötena verkar fungera överlag? Jag tycker inte att det är fel i sig att man ses och förhandlar, men felet ligger snarare i medlemsländerna och i att det är så få länder som verkligen tar den här utmaningen på allvar. Sen så tycker jag att det är bra att alla världens länder ses och pratar om det. Men det är bara att så länge de inte har mandat att komma fram till särskilt mycket så är det liksom, så står det still. Och jag menar att grundorsaken till det är just att det finns stora intressekonflikter i världen. Att de som jag tycker borde ta ansvaret och som vi har enats om från början i klimatkonventionen 1992 om att de industrialiserade länderna ska gå före och också hjälpa utvecklingsländerna i deras omställning. Att vår del av världen inte tar det ansvaret, utan att vi liksom på olika sätt försöker slippa undan det ansvaret. Inte bidra så mycket som vi skulle och borde. Inte gör utsläppsminskningar på hemmaplan och så vidare. Och så länge våra regeringar inte förmår göra det så finns ingen större möjlighet att komma överens på ett globalt plan. Hur ska Sverige agera långsiktigt? Ja, jag menar att Sverige borde börja och kanske se om sitt eget hus. Att det viktigaste är att verkligen minska utsläppen på hemmaplan. Och då blir vi ett slags föredöme som också kan agera med större självförtroende i de internationella förhandlingarna. Och förhoppningsvis kan vårt exempel ge ringar på vattnet så att andra länder följer efter. I ett läge när själva den globala processen är så pass låst som den är nu, så tror jag att det är enda vägen framåt. Tack så jättemycket.